Detta axelbandage stabiliserar din arm under läkningstiden. Bandaget finns i olika färger och utföranden, men funktionen är densamma. Placera din skadade eller opererade arm i bandaget. För banden över varsin axel så att banden korsas i ryggen. Dra fram banden från var sida och fäst på bandaget. Fäst bröstbandet på bandaget och för det runt bålen och fäst på bandaget. Detta håller in armen mot kroppen. Det är viktigt att handen är fri så du kan pumpa med handen regelbundet för att minska svullnaden. Du kan ta av axelbandaget när du klär av och på dig, sköter din hygien och tränar. När man har ont är det vanligt att man omedvetet spänner musklerna runt axeln och höjer axeln. Ställ dig framför en spegel och kontrollera din hållning så att axlarna är sänkta. Du kan ta ett djupt andetag, andas ut eller sucka. Slappna av och sänk axlarna. Försök att slappna av och ha en god hållning.